matchen mot Tyskland. Stormen Paulsen Böcker måste också höja sig. Ja, helt osynliga. Och så då förändringen här i den tredje kedjan där Unge Mölgård går in med Asper på Bau. Ja, det behövs för Danmark har stora problem på centerpositionen. Här får vi en center. Weisse imponerade senast. Andersen, Olesen är lagkamrater i den kedjan. Och för att önska till den heter Heinz Ehlers.